Hejsan, Anna heter jag och jobbar som verksamhetsansvarig för logi och fastighet här på fjället. Idag så snöar det, men vecka 25 så hoppas vi på sol då vi öppnar vårt nya aktivitetsområde. Vi har bland annat en ny fin pool, omklädningsrum, paddelbanor, utegym och parkourbana. Vi passar även på att inviga vår nya minigolfbana också. Allt det här det hittar du i närheten av aktivitetscentret, så varmt välkommen till oss i sommar.